God morgon. God morgon. Ser pigg ut. Ja, inåt. Pigg och glad. Hallå, hallå. Halloj. Läget? Superbra. Jättebra. Vad är det som händer här då? Ja, men vi ska ha en skoterträff här ute under helgen. Och vad är vi någonstans? Just nu är vi ute i Kättelsås utanför Vetlanda. Slalombacke mitt i Småland. Ja, lite märkligt kanske, men det går. Ja, det är fullt ös här på vintern i alla fall. Ja, gud, ja. Men skoterträff säger du, vad innebär det? Det är ju att vi skickar ut inbjudan att vi ska arrangera Swedish Scooter Run, heter det här. Och då är det ju likasinnade som oss som kommer hit, tar med sig sin skoter och så kör vi så mycket vi kan under ett par dagar här vid. Nu är ju inte detta en tävling som det också förekommer då, men detta är ju en aktivitet där vi ska hitta fina vägar, njuta av åkningen, lite god mat runt omkring och ett trevligt umgänge med som sagt var likasinnade då. Och hur kommer det sig att det är här i Vetlanda? Det är väl slumpen. Ja, Vi fick frågan och ja, vi nappade väl. det gör vi. Sen är vi ju, Vetlanda är ju för att ha så få invånare så har vi ganska många skoterister som hänger ihop här vid. Så vi har ju kanske ett gott rykte runt omkring i Sverige med, så att det är godkänt att vi skulle få arrangera det här i år då. Hur många kommer då? Ja, vad har vi sagt? 110? Jäklar. Ja, det blir mycket folk. Och vad åker folk på då? Ja, men det är ju framförallt då gamla veteranskotrar. Från allt ifrån 50-tal till men en modern som kan vara köpt igår. Vespa och Lambretta är väl det vi misstänker att folk kommer på. Huvudsakligen italienska fordon. Vi har ju skapat en roadbook som vi kallar det då. Där vi har satt upp tre slingor kan man säga. En fredagsslinga på cirka 6-7 mil. Så det blir lite uppvärmning imorgon kväll då. Och sen har vi lördagen som den stora åkardagen då. Då hamnar vi på nästan 20 mils runda under dagen då, som är uppdelad i 2 sektioner. Tanken är ju att ingen ska komma vilse, så vi har ju försökt att göra en minutiös beskrivning av våran väg. Så vi har till och med åkt runt rundan några gånger och fotograferat varenda vägskäl och lagt in så att deltagarna kan hitta den här på nätet, de här bilderna, ifall de blir tveksamma om de ska åka höger, vänster, rakt fram eller var de ska ta vägen. Så att, målet är att i alla fall 99% ska komma tillbaks. Och den sista procenten kan vara ett haveri, så att ingen ska behöva åka vilse i alla fall. Man bör inte köra vilse. Nej. Det är en bedrift. Om man tittar SMHI-appen, det har jag gjort eftersom jag ska vara här och filma, men det ser ju inget vidare ut. Det kan bli blött både imorgon och på lördag. Men regnkläder. Och vi har ju sett då att folk börjar ju tagga upp för det här med, så det var väl någon som hade Polska försvaret. Ja. Så han kommer nog klara sig. Kanske kommer någon med dykardräkt också, vi får se. Morgon, barn. Det är första gången jag ser någon som äter frukost ute i regnet. Det är ju fantastiskt. Man kan sitta inne, men det är så litet. Så mycket grejer överallt. Nu ska man passa på att sitta ute medan det är sommar här. Ja, precis. Det var ju förra gången i Malmö. Då var jag med. Då var det ju 150 pers ungefär. Då bodde vi på camping inne i själva Malmö, det är ganska centralt då. Hur har det här varit då? Och än så länge gick det bra. Det regnade inte så mycket igår, så men det var helt okej igår. Fina vägar var det också. Ja. Fy fan. Fy fan. Första kicken. Det var ju inga konstigheter. Nice. Det var en som inte hade någonting emot regnet. Nej, precis. Ska jag också bara för att man ska få lov att höra skillnaden Jaså. på... Du minns om den fylldes med vatten? Den? Ja. Jaså? Den är helt... Jag kan säga, som sagt, det regnade lite. Det där var då en typisk Lambretta.
Det här är en Vespa, den kommer inte starta på första. Normalt gör den ju självklart alltid det ju. Om det någon ska... Hade du inte elstart på den här? Den har varit lutad. Och soppakranen på. Vad är det som är så kul med det här då? Jag tycker att det är ju snygga fordon och sen är det så usel teknik i själva fordonet. Så bara att få det att fungera är ju en bedrift. Som en Vespa har ju sett likadan ut från 46 till 2016 när det sista tillverkades. Det är inte så mycket som har hänt i utvecklingen. Det är lite elektronisk tändning. Annars är det samma allting. Det är väldigt många som är sugen på att starta upp här nu. Ja. De är ju oroliga om det ska fungera överhuvudtaget över dagen. Nu ska jag bara tömma förgasaren så jag har stängt av allting, lite tekniskt. Alltså jag var medveten om när jag lämnade den på sidan. Nu ska jag bara rulla ut den bara för att göra någonting vettigt med den. Väderprognosen ser ju ingen vidare ut. Nej. Men om det regnar så här, det är okej. Men Ja. vräker det ner, då är det lite otäckt. Ja, Tycker nej. jag. Det blir lite läskigt att köra om det. Det blir halt ibland. I alla fall in i byn sådär. Där det är mycket avgaser och skit som regnar loss. Vad åker ni på då? Det där är en Vespa Rally 200, en 77 som jag nyss har hittat. Jag fick liv i den nu i veckan. Och Vespa PX från 93, den är ju modern. Elstart. Elstart. Men annars det är ju tvåtakt. God morgon! God morgon. Ser pigg ut. Ja, inåt. Pigg och glad. Härligt väder också. Ja, Jag fixar. absolut. Måste ju starta med en kopp kaffe. Var det hårt igår eller? Ja, jag vet. Kanske. Det var några tyskare. Ja, det är bra. Jag kan inget tyska. Är du bra på tyska? Nej, men jag vet inte, man behöver inte prata så mycket. Det var inte det som gjorde det jobbigt. Nej, men vi hamnade väl med några tyskar vid ett bord. Där uppe. Sen hamnade jag i något hästsläp här nere. Jaha. Ja. Men vad händer? Den brukar väl starta? Ja, men den har stått på sidan Ja. med bensinkran på. Men bensin på? Ja. Så den är full med bensin? Ja. Men vill du ha ett tips? Eftersom att du aldrig har kört skoter för. Det kan väl inte vara... Har det regnat mycket i natt? Ja, en del. Nej, men själva fordonet, det är lite som Harley Davidson. Det är komplett värdelösa prylar. Tekniskt sett så är det stenålder. Men det är lite charmigt. Så ja. Jag har lagat den. Åh fy fan. Himla roligt att köra skoter alltså. Det är sällan problem. Man har alltid att göra. Det är fantastiskt här uppe i Sverige. Nere i Skåne så regnade det inte, men när vi kom till Sverige så regnade det som fan. Så det... Imorgon åker vi hem igen. Då är det säkert solsken. Hur länge har du hållit på med det här då? Sen 2014 tror jag köpte min första. Vad fick du köpa en då? Jag var tvingad att köpa. Tvingad. Ja. Nej, men sen körde man lite grann, då fick man lite smak på det. Och sen är det lite roligt att trimma också. Nej, det längsta jag åkt på en och samma dag är väl kanske 75 mil. Jesus, Ja, det är jobbigt. ja det blir lite rump. Jag har väl kört kanske 2 500 mil sista 3 åren. Här är på min nyaste skoter, den går ju bara 85.
Om solen ligger på riktigt ordentligt. Så att den går inte så fort. Det är det som är tjusningen, att man får njuta av naturen runt omkring. Och... Komforthastigheten är ju 85 kan man säga. Hur har det gått att sova i natt då? Fantastiskt skönt. Det var det enda som var torrt, det var min sovsäck. Har ni sovit i skåpbilen här? Eller? Nej, jag sov i det tältet och sen så sov Mikaela och Per i skåpbilen. Jag har sovit där. Sovit på ovanvåningen. Jag har stylat den. Så man kan ha skotrar där nere. Kom in, stig in. Jag har haft några sådana här bussar och de ska alltid vara höga. Tips. Då lägger man plankor där uppe så man kan sova ovanpå. Och sen så gillar man det här spartanska liksom. Man vill ju vara ett med vad det nu är. Så här får man plats med 2 skotrar nere och så kan man sova där uppe. Sen kan man åka till exempel Sverige eller Tyskland eller sånt där. Och så kan man parkera var som helst. Sova i den och sen så bara rullar man ut skotrarna. Dagens skotertips. Diskhandskar, 20 spänn. Fan vad smart. Jag tror det kommer att rädda min ride-out-dag faktiskt. Så du får köra rasbil. Stämmer. Och vad innebär rasbil? Det är ju om det händer någonting på någon skoter, något problem, haveri, och kan man inte fixa på plats så kan vi hämta upp. De har telefonnummer till mig så får man sticka ut och möta upp, och har vi en kärra, plats för 2 skotrar. Har ni några reservdelar då eller? Däck och kompletta hjul då. 2 stycken till Lambretta och 2 stycken till Vespa. Och lite verktyg och sånt måste vi ha med då för att kunna hjälpa till om det behöver meka på plats. Det är skönt att åka rasbil idag va? Ja, det är bättre än att sitta på hojen. Det är inget vidare väder. Nej, det kan vara bättre. Men även sämre ju. Hallå! Hej! Hej! Hur är läget? Ja men det är bra. Kanonväder och allt. Ja. Hur jag tänkte du skulle få hjälpa mig att reda ut vad folk åker på. Ja, det är en salig blandning. Hos Kreti och Pleti åker vi mopeder och för alla åker vi Vespa. Vilket man då kallar ett skoterfordon. Men det finns ju 2 märken som dominerar i skoterkretsarna så att säga. Vi som håller på med veteraner och sånt där. Och det är Vespa eller Lambretta då. 2 italienska märken. Vespa finns ju än idag men Lambretta finns ju inte. Utan det är ju gamla grejer då som man åker på. Vi kan väl kika på några olika modeller som finns. Vespa har ju funnits sedan 40-talet men generellt sett kan man säga att det handlar om 2 modeller. Small frame eller large frame egentligen. Small frame är en sån som den gråa vi ser här. En Primavera, den är från slutet av 70-talet skulle jag tippa på. Då är ramen mycket mindre. En large frame ser vi med Gulfmärket här. Det här är troligtvis en så kallad Touring 59 med god patina på. En 150 kubiks motor då och den sitter ju bakom den högra luckan där. Så den är ju också då således större än en small frame motorn så att säga. Kollar man lite modernare grejer så kom Vespa P eller PX kom 78 eller 79 eller till och med 77. Och är det lite kantigare former, det är en högre kantigare framskärm och så vidare. Men sen sitter en 200 kubiks motor då som är outslitbar egentligen. Fullt accepterat ändå i veterankretsar och har ju funnits länge. Nu är de väl ur produktion men väldigt tacksamt att trimma. Det finns färdiga 210 kubiks kit och sådär att köpa. Vespa är relativt billigt att trimma ändå. Det är rätt snällt för plånboken. Pratar vi Lambretta som vi kanske kommer att kika på lite senare här så är det dyrare. Det är en helt annan konstruktion. En Vespa är ju egentligen en stor pressad plåtbit egentligen som är framtagen en gång då för att det ska vara ekonomiskt och vara smidigt för folk att ta sig till och från jobb och sådär. På den här skoterträffen är det strax över 100 skotrar kan jag tippa på. Och just nu är vi på Basecamp här, många är ute och kör fortfarande. Men vi kan kolla lite grann på en Lambretta då, det andra märket. Och det fanns väl någon gång till början av 70-talet tror jag. Helt annan typ av skoter. Du har en riktig rörram under här. Så de här sköldarna och allting är liksom, kan man plocka bort separat så att säga. Det här är en Lambretta serie 3
som är den sista modellen som gjordes, så finns ju i en mängd olika varianter också då så att säga. Jag kan tänka mig att den här killen har lite trim och grejer. Han har tagit upp ett hål för luftfilter i kåpan till exempel. Så här sitter motorn framför bakhjulet, till skillnad från en Vespa då, där den sitter till höger än bakhjulet egentligen. Den gröna, en Lambretta DL200. Väldigt ovanlig modell, en dyrgrip i kretsarna. Snarlik så att säga, och likadant den svarta och blåa här. Också en serie 3 då. En Lambretta har ju andra köregenskaper än en Vespa med, som har, du har ju en riktig gaffel på Lambrettan till exempel. Och i och med att du har en kraftig röra om under här så får du ju liksom mer motorcykelliknande köregenskaper. En Vespa har ju enkelsidig gaffel, och jag brukar jämföra Vespa-åkandet till liksom, du får en go-kart-känsla, kittlande känsla av fara närvarande hela tiden när man kör dem liksom. Obefintliga bromsar och det. Men det är fantastiskt kul. Tjena! Hej! Hur är läget? Jo, det är bra. Hur går det för dig? Ja, jag har trasigt lyse som ska fixas. Jag hade ingen lyse. Men du har ingen lampa heller? Nej, det var felet. Får vi se hur det går. Men du är inte från Småland, hör jag. Nej, jag kommer från Stockholmstrakten, eller från Stockholm. Vad åker du för någonting då? Det är en Vespa Touring från 1960. Lite modifierad med en modernare motor och en annan framgaffel. Alltså skivbromsar fram, ser jag. Ja, det är bra att kunna bromsa också lite, tänker jag. Har det gått bra att köra då? Ja då, det tycker jag. Frånsett det så har det är blött, men det har gått bra. Men du var ju ändå väl förberedd tycker jag med grejer. Ja, det är väl illavarslande kanske. Ja, det är lite skruvmejslar, lite fasta nycklar och någon skiftnyckel. Vad är det som är så roligt med det här då? Ja, fel tillfälle att fråga, men det är väl att träffa alla människor mest, tycker jag. Det är konstigt. Man träffar dem kanske någon gång om året bara, fast känns som man känt varandra i evigheter. Det är jag som tänker fel. Där ja. Dags för provstart då kanske. Ja, vi ser om den funkar. Ja. Jag önskar dig lycka till. Ja, tack så mycket. Så, då är vi igång igen. Det finns ett ganska engagerat gäng i Skotersverige, så det är ju ett gäng träffar varje år, varav det här är väl den här vi anordnar här nu är väl den största i år tror jag. Och då har vi också lite moderna Vespers. Det finns ju GTS 250 och GTS 300 till exempel. Då ser de ut så här. Då missar man ju hela den här biten med att meka längs vägen och så vidare. Men å andra sidan, man åker ju fantastiskt skönt. Så det sitter ju det i automatskotrar, är ju det då. Den gråa här är en Vespa P200 som vi pratade om lite grann innan, att det kom 77-78. Så den saknar ju separatsmörjning och så vidare då. Små detaljer som skiljer från PXen, som att den här tutkåpan har en mjuk övergång här istället för den här kantiga som vi ser på en PX då. Sen har vi lite, som jag tycker, lite najsiga small frames då som vi pratade om. Jag kan tänka mig att det är lite jobb nedlagt på den. Kollar vi på framgaffeln till exempel så är det skivbromsar och grejer. Motorluckan är borta. Han vill visa upp sin trimmade motor till exempel. Så den går nog rätt bra. Och så en Vespa Touring 150. Ganska vanlig skoter i Sverige egentligen. Eller det var det på den tiden. Det är nog en 59 eller 60 det också. Så det är ju handväxel på de här också. Så det är koppling och handväxel på samtliga de här klassiska skotrarna egentligen då. Och sen är det ett praktiskt fordon. Man sitter väderskyddad. Man har bagagefack och grejer i de här kåporna då. På högersidan sitter ju motorn. Small frame som den här till exempel, eller den gråa då. Där har du ingen löstagbar hel motorkåpa på sidan, utan du mekar liksom
Under sadeln finns det ett litet lucka eller ett litet hål ner egentligen. Så kan vara lite, du lyfter ju där har du då va? Och sen här är ju tanken som man tankar ju där då. Det ser likadant ut på en large frame egentligen att man lyfter på sadeln och tankar. Så det är lite bökigt då att komma åt och meka och greja. Är det stopp? Ja, det tog stopp. Vad är det som har hänt? Ja, jag har totalt tappat gnistan kan man säga. Ja, både på väder och oj. Ja, vädret funkar när man har kläder. Så den ville inte längre idag, helt enkelt. Och vad är det som har gått fel då? Nej, jag vet inte. Ingen gnista är det. Jag har testat med flera tändstift och allting är kopplat som det ska. Så det kanske är något, det är väl inte helt omöjligt att det är något fuktrelaterat kanske. Vi kan gissa på det. Så det blir en garagekväll nu på tisdag hemma i Karlstad. Hur länge har du hållit på med det här? Ja, 7-8 år kanske, något i den stilen. Och hur har dagen varit? Det har varit riktigt trevligt. Trots vädret så har det varit helt okej. Har du fått åka rasbil förut? Ja, jag fick åka rasbil på Cannonball för 2 år sedan. Vad var det för fel då? Samma. Fast då var det en kabelsko som hade gett sig. Så, men då var det också tändning som var problemet. Är det mycket skruva med sånt här då? Det behöver inte vara det. Men om man vill ha roligt så är det mycket att skruva med. Så det är kul att komma ut och träffa folk runt om i landet och köra på såna här saker. Se nya miljöer och nya vägar. Vi har kört idag hela dagen, de flesta har vi kört runt 20 mil och det regnar hela tiden men de är rätt glada ändå. Men vad kostar en Vespa då? Att du köper en PX som vi tittade på här innan 15-25 000 någonting kanske i dagsläget då. För en 7-8 år sedan kunde du köpa en PX för 8-9 liksom, så det har ju klivit upp lite grann. Men de här labretterna som den DL200 där, om jag bara skulle tippa lite grann så är den nog värd över 50 000 i alla fall. Kan jag tänka mig i dagsläget. Lambretta C3 till exempel finns 125, 150 och 200 kubiks tror jag. Och Vesperna vi pratade om innan, den här small framen då, det är 125 kubiks eller 121 för att vara exakt då. PX finns också som både som 125 och 150 kubiker. Ja, fantastisk hobby i alla fall. Det är kul med de stora träffarna. Det kommer ju mycket folk, så det är ju roligt. Ja, man får ju träffa lite från hela landet kan man ju säga. Som man inte träffar så ofta. Ja. Så det är skoj tycker jag. Och så var det ett kul upplägg. Småländska skogarna, småvägar. Ja, precis. Mindre grupper. Ja, så det är väl 3:e året i rad nu va? Ja. Om man säger så. Ja, hur ser dina händer ut? Handskarna hade jag missat lite kan jag säga. Jag hade ju gärna haft ett par andra. Ja, jag vet inte om jag skulle haft sådana som sopgubbarna hade eller hur det liksom är här med... Man kanske skulle väl haft sådana i plast där. Jacka där också älskling. Sådär. Ja. Men nu är det ju torrt igen. Så nu kan vi ju köra. Nej men ganska bra, men man tror ju inte att det ska vara så blött som det blir. Ja, det var för jävla blött. Ett tag var det väldigt blött. Det var det ju. Ja. Hur har det gått för dig idag nu då? Du hade ju så problem i morse att få igång din skoter. Ja, det gick bra. Det var bara för att det var lutad på sidan. Så att, men det har gått bra. Lite kul. Jag sa innan att det tog oss 26 mil att köra upp här från Lund. Och sen så idag har vi då kört som Reinhardt skulle vara på 22 mil. Och imorgon så ska vi köra hem 26 mil till. Och jag har gjort det på skoter hela vägen. Så att det blir ett himla massa körande. Alltså vi har gjort på länge. Vi känner varandra sedan 20 år tillbaka och är ofta samma. Och vi åker ut i Europa också kör vi. Och det är ju ofta liksom vägen till ställena som är det roliga liksom. Målet är ju kul det också för all del liksom. Men vi känner allihopa varandra så vi är som en stor familj. När man alltid ses så är det som om tiden har stått stilla. Vi hjälper varandra. Det är liksom, nu precis så var det någon som hade en regulator hade gått sönder. Då var det någon annan som körde
och hitta den någonstans liksom, så att den personen kan ta sig hem. Liksom. En annan rasade, så nu ska vi hitta plats så att vi kan få hem den till Skåne. Vi är inga nej-sägare, känns det som. Hur många skotrar har du? Tack för den. 19 stycken tror jag det är. Jag har fler än vad jag behöver. Och hur gör man om man vill vara med och åka? Tycker man det är kul så bara googla runt efter någon Vespa-klubb i ditt närområde. Facebook toppen. Hur har det gått idag nu då? Mycket regn och man inga dystra miner. Alla har varit nöjda och glada tror jag. Ja, superglada. Jättebra humör trots väder. Ja, väldigt härligt event att besöka. För jättetrevligt folk och alla verkar ha jätteroligt. Ja, vi är supernöjda. Chockade, höll på att säga. Med tanke på det här vädret som har varit idag så är det ju det är bara glada miner. Ja, vad händer nu då? Men nu ska jag ha lite gymkhana, lite manöverkörning mellan koner och lite hinder. Och... Frisbee-golf, en liten station och garagevändningar lite så här. Och sen är det lite middag ikväll och sen blir det väl lite... Lite tjo och kim. Vingelvatten. Vingelvatten kan det. Baren öppnar om en liten stund så vi ansvarar inte för dem, hur de mår imorgon bitti. Ja, jag ska ta och kila vidare. Jag får säga på återseende. Så syns vi förhoppningsvis nästa år för då tänkte jag åka själv. Ja, det hoppas vi. Ha det bra. Hej. Hej.